Det här är 45 liter vatten. Och så tar vi kol. Och så tar vi kalk. Lite fosfor. Lite svavel på det. Och så saknas det lite järn. Och lite spårämnen. Sen behövs det lite syre, lite väte och lite kväve. Det här är ingredienserna i en vanlig människa. Kan man köpa för ett par hundra kronor på apoteket eller på färghandeln. Det måste finnas något mer. Välkomna till Tidsandan. Vi har samlat tre vise män för att få svar på vad människan är egentligen. Det är en astronom, en munk och en militär. Och vi börjar med att fråga Bengt Gustafsson, vad finns det egentligen mer i människan än pulver och gaser? Ja, det finns ju naturligtvis väldigt mycket mer. Och om du tar en liten bakterie i ditt akvarium så skulle du se att redan det är något oerhört mycket rikare och mycket intressantare än de där pulvren du hällde i. Men samtidigt ska du veta att till och med om du går och tittar på pulvret, om du tar en enda atom av kolet till exempel, så är det en enorm värld, en fantastisk värld som vi inte förstår fullt ut. Men innehåller väldigt mycket intressant struktur och dessutom minnen. Den här varenda atomkärna har ju uppstått långt innan solen och solsystemet blev till i tidigare stjärnor. De har deltagit i det här väldiga kosmiska kretsloppet där gas blir stjärnor som blir gas som blir stjärnor. De typiska atomerna i akvariet och i oss har varit i flera stjärnor, kanske 4-5 stycken innan solen och solsystemet och vi själva blev till. Så tala inte illa om pulvret, det är enormt det också. Bhante Vidjite, du är buddhistisk munk från Sri Lanka och verkar och undervisar i Sverige. Vad tycker du det finns mer i människan? Vad vi har sett nu är bara den materiella delen och den fysiska delen. Mm. Det finns en annan del, den psykiska delen. Mm. Alltså, tankarna, känslor och förnimmelse och medvetandet. Mm. Så att förstå människan, man måste förstå båda delarna, fysiska delen och psykiska delen. Mm. Och hela universum också består av de här två delarna. Vad tänker du, Lennart? Ja, man måste komplettera de här kemikalierna med kärlek, längtan, hat och känslor. Mm. Ja, det finns ju de som säger att Sverige egentligen inte är i första hand i en ekonomisk kris, som vi lätt tror, utan i en andlig kris. För det vi trodde på, det är samhälle som skulle ta hand om alla, som, där inget lidande skulle finnas och där alla skulle känna sig trygga från vaggan till graven. Det kanske inte blir så. Vad tänker du när du hör det, Bengt? Jag tänker att det kanske kan vara så, som du säger, men samtidigt så är det ju, om vi ser ut över världen, och det måste vi ju göra ändå, så är förhållandena, och har aldrig varit, rimliga för väldigt många människor, också när det gäller det materiella. Det är alltså väldigt viktigt att se till att vi ser till tillsammans att maten räcker och fördelas rimligt och att man får en hygglig bostad och ger barnen möjlighet att överleva i världen. Det är centralt och vi får inte nu i vår kris glömma bort den globala krisen. Mm. Vad har du för kommentar, Bhante? Materiella utveckling är bra, men det är inte allt. Man blir glad inom sig. Mm. Och materiella saker bara hjälper att vara glad. Men de kan inte fylla upp allting. Så man måste ta hand om inom sig också att vara glad. Mm. Sen, ta hand om utanför. Men ta hand om inom sig också, inte strunta i det.
Hur gör man det till exempel? Till exempel man tänker på sinnet att ta hand om hur sinnet blir irriterat och olycklig. Mm. Och sen undvika sådana saker och utveckla sinnet att hålla balansen. Mm. Även det blir någonting fel utanför. Mm. Mm. Det kan man träna upp den. Man kan träna. Mm. Ja, för vi är ju väldigt måna om att försöka nå lycka. Det är ju någonting som vi strävar väldigt mycket, att undvika obehag och få det behagliga. Vad tänker du om jakten på lyckan, Lennart? Ja, för det första så tänker jag på att den är universell. Mm. I själva verket tror jag att alla människor är ständigt sysselsatta med att försöka skapa sitt eget himmelrike på jorden. Mm. Fast alla är inte medvetna om det. Nej. Jakten på lyckan är dessutom föremål för några av de mest lönsamma affärsidéer som finns i världen, nämligen religion, droger och spel till exempel. Mm. Och vad händer med oss då när vi väljer den vägen för att nå lyckan, tror du? Ja, vi ställer in siktet så högt och höjer blicken och jagar iväg bortom bergen så vi missar de 1000 små vardagslyckorna som sker ständigt runt omkring fötterna på oss. Ofta så verkar det som det är, framförallt för män, så är det ganska sent i åren som de inser att vad det här livet handlade om. Att det är lätt att satsa fel. Ja. Man kan jämföra det med människor som män ofta, men även kvinnor, som satsar allt på att rusa upp för karriärstegen. Mm. Armbågar sig fram, förlorar på vägen upp hustru, barnens uppväxt, vänner och egen hälsa. Mm. Och sen sitter de där efter 25 år på toppen av stegen och ser sig omkring för första gången. Och upptäcker att de har rest stegen mot fel vägg. Det är en tragisk upplevelse för många. Men hur ska man veta att man reser den mot rätt väg då? Man får gå in i sig själv och ställa frågan, vad vill jag egentligen med livet? Mm. Vad är det som är viktigt för mig? Och inte bara rusa iväg. En del människor satsar på fel saker som de tror leder till lycka. Det kan vara makt och rikedom. Mm. Somliga människor sitter där i Florida i en miljondollars villa med en tjock plånbok men med ett tomt hjärta. Lyckan finns inte i Florida? Lyckan finns nog inte i Florida och inte heller i en kyrka eller på Ikea på söndagarna, utan hellre då på en stubbe i Tierp. Jag menar att lyckan finns inom oss så du kan bära med dig den om du så önskar. Var tror du att vår Herre finns då? Vår Herre sitter på en annan stubbe i Tierp. Därför att jag tror att han trivs bättre i Guds fria natur. Mm. Vi ska höra från våra utvalda vad de har för tankar om högre makter. Var finns Gud? Hon är ute på en lång resa, verkar det som. Hon intresserar sig inte för denna delen av universum just nu. Så jag kan inte säga var hon är någonstans. Hur når man henne? Det sägs att hon lyssnar. Möjligtvis gör hon det, men hon bestämmer nog själv om hon ämnar svara eller inte. Hon kanske inte tycker sig kunna vara brydd med våra futtigheter. Hon har kanske större saker att tänka på än just Bosnia och Somalia och hundvalpen som håller på att dö och lille bebisen som blir sjuk och sådana saker. Hon har nog viktigare saker för sig. Vad då för saker? Ja, den som visste det. Hon kanske har planer om att reorganisera skapelsen. Hon kanske inte är riktigt belåten med den varianten som släpptes ut på marknaden lite för tidigt. Tror det är prototypen det här? Tror det är planer på gång om att göra en bättre variant? Tror du på Gud? Ja, definitivt ja. Hur ser Gud ut? Ja, det är något jag har mycket svårt att forma, men jag kan enkelt förklara vad jag anser är Gud. Tänk dig ett regnmoln på vår himmel. Det där regnar ner på dig. Går du under blir du våt. Har du paraply tar du upp det och då tar du inte emot vätan. Så är Gud. Gud är där uppe men du ser inte det regnmålet. Tror du på Gud, då har du ingen paraply. Tror du inte på Gud, då har du paraply som tar bort tronet. Tänk, så tror jag på det helt och hållet. Ja, man kan ju vara religiös utan att behöva åma sig och sucka. Man kan vara genom handlingar. Jag tror man ska söka mycket inom sig själv, för att jag tror att det är där som Gud finns mest. Tror man på Gud så finns han ju där och överallt annat.
Gud finns inte i buddhismen på samma sätt som i många andra religioner. Men Gud och himlen och helvetet, allt kan man ha i sitt hjärta. Mm. Mm. Ja, inom buddhismen så finns det en annan bild av Gud än vad vi har i kristendomen. Ja, vi har ett annat begrepp. Mm. Och buddhismen säger att vi kan utveckla gudomliga kvaliteter inom oss. Inte sitta utanför och be, istället att utveckla inom oss. Mm. Så att Gud lever inom oss. Sådana kvaliteter liksom all kärlek. Kärlek utan villkor. Mm. Och medkänsla. Att hjälpa andra som har lidande till exempel. Och med glädje. Att se de andra lyckas och vara glad. Mm. Och sen sinnesjämvikt. Mm. Att acceptera saker och ting till exempel som vi inte kan ändra. Och vi på visst sätt acceptera och hålla balansen. Mm. Vad tänker du, Bengt, när du hör det här? Ja, jag tror jag håller med om mycket det du säger. Samtidigt så känner jag en slags desperation. Jag tror inte vi kan klara av Gud med ett kort svar och inte heller kanske med en hel tv-serie. Kanske inte ens med ett helt liv. Gud för mig uttrycker sig också i liv. Hur då? Det sätt vi lever vårt liv på och det sätt andra människor lever sitt liv på kan också vara ett uttryck för Gud. Och du får ju väldigt mycket frågor just om människans förhållande till större makter, till universum och så i ditt arbete som astronom. Vilken är den vanligaste frågan du brukar få? Ja, det är många som ställer de här stora frågorna om hur började det och hur kommer det att gå för universum och är det oändligt eller inte. Mm. En av de allra vanligaste frågorna är nog just, är vi ensamma i universum eller finns det andra varelser där ute som vi kan komma i kontakt med? Vad brukar du svara då? Ja, vi vet ju inte. Mm. Alltså det är väl ganska troligt, tror jag som naturvetare, att det finns andra varelser och kanske andra civilisationer på fjärran planeter. Men vi vet inte alls det. Varför tror du att det är så viktigt för oss människor att veta om det finns några andra ute? Vad handlar det om? Jag vet inte. Naturligtvis är vi nyfikna i största allmänhet. Mm. Det ligger i vår natur. Jag tror också att det ligger en medmänsklighet i vår natur som sträcker sig utåt och som söker sällskap. Mm. Vi ställde en annan fråga som många ställer sig till en konstnär som heter Sven-Erik Svempa Lindberg. Han är mongoloid och han har tänkt många kloka tankar. Vad tror du händer när man har dött? Usch, det är obesorgsorgligt. Jag tänker på min mamma då. Min mamma har ju också så död, så hon är också uppe i himlen. Har du talat med henne uppe i himlen någonting? Nej, man kan inte. Det är så högt. Det är svårt att nå fram. Det är svårt att nå fram till pärleporten liksom. Men om det skulle öppna sig, då hade mamma kommit ner från här till himlen. Men det går inte. Det är så högt upp liksom. Ja, det är högt i himlen. Ja, jag tror kanske också att vi, inte minst vi forskare, har gjort det onödigt högt. Universum är väldigt stort och vi beskriver gärna de mest okända ting som ligger allra som längst bort. Mm. Medan den nära verkligheten och vår inre verklighet har på något sätt kommit att bli vardagstrivialitet. I varje fall i vetenskapens beskrivning. Och det sörjer jag. Jag tror vi forskare så småningom under 1900-talet har börjat lära oss att också det inre landskapet och de här tingen är oerhört
intressanta och viktiga, också om vi vill förstå helheten. Ni talar mycket om det inom buddhismen också, att inte leva i det förflutna eller framtiden eller det långt borta, utan att vara här och nu. Ja, eftersom det är bara här och nu vi har, så förfluten tid har redan gått. Mm. Det sitter kvar i bara vårt minne, och framtiden har inte kommit än. Och vi har bara nuet, och ta hand om nuet. Sen framtiden tas hand om själv. Mm. Och det betyder inte att vi struntar i förfluten tid och glömmer förfluten tid och struntar i framtiden. Nej. Men om vi tänker på framtiden, det gör vi i nuet. Så att när vi kommer ihåg förfluten tid, det kommer vi ihåg i nuet. Så ta hand om nuet och leva nuet perfekt. Och planering är bra, och att komma ihåg är också är bra, men det gör vi i nuet. Mm. Ylva Löv har träffat en annan konstnär som har ägnat mycket tid åt att fundera på det här med människan och universum. Han heter Wilhelm Pettersson Berger. Och han är döpt efter sin berömde morfars bror, tonsättaren Wilhelm Pettersson Berger. Du blev väldigt tagen av hans senaste utställning. Ja, det blev jag, för att han hade givit alla tavlor religiösa titlar. Och det har han aldrig gjort förut. Vad heter de då till exempel? Ja, en tavla hette Gud vill ha lyssnad. Och en annan hette Gud vill ha service. Och Gud vill ha snabba beslut. Och en musiker som heter Gunnar Edander, han blev så jätteförtjust i de här tavlorna så han tonsatte alla titlar. Ja, vi ska få höra det. Men det är också så att Wilhelm Pettersson Berger använder en väldigt speciell teknik när han målar. Ja, det gör han. Han använder aldrig några penslar. Hur små motiven än är, du kan se här de här små vindruvorna, så målar han alltid med fingrarna. Varför gör han det? Ja, han tycker att det är praktiskt. Han behöver aldrig tvätta några penslar. Mm. Och så kan han använda en färg till varje finger. Tror du på Gud? Jag tror på en högre ordning. Det kan man kalla Gud. Någonting som ligger utanför vårt förstånd och vår förmåga att fatta. När jag var liten så tänkte jag ofta på var universum tar slut. Och om det finns ett slut så måste det finnas någonting utanför det. En av dina tavlor heter Gud vill ha kaos. Vad menar du med det? Allt som finns, kaos, smärta och så, det tillhör den här ordningen som jag pratade om. Med kaos menar jag då hur människan upplever saker. Det är kaos på människans villkor, inte på Guds villkor. Gud vill ha drömmar. Gud vill ha hunger. Gud vill ha mat. Gud vill ha samband. Gud vill ha tid. Gud vill vara långt från Roroa. Gud vill ha tavlor. Gud vill ha konst. Gud vill att sillar får dansa ballett. Gud vill ha kaos. Gud vill ha service. Gud vill ha snabba beslut. Gud vill ha koder. Gud vill ha rum. Gud vill att stjärnorna lyser. Gud vill ha enfald. Gud vill ha mångfald. Gud vill att tågen ska gå. Gud vill ha lyssnat. Gud vill ha rem. Gud vill ha traditioner bevaras. Gud vill ha myter. Och
Gud vill ha fest. Gud vill ha fyrtal i S. Gud vill ha sjögång. Gud vill ha salt. Gud vill ha allt. Gud vill ha sjögång. Gud vill ha salt. Gud vill ha allt. En av dina tavlor heter Gud vill vara långt från Mururoa. Men om Gud vill ha allt, vill han inte ha Mururoa också? Men han vill vara, jo, men han vill också vara långt därifrån, men han skulle inte ligga så långt bort. Och det är där Mururoa, det är där fransmännen spränger sina atombomber. Och de tror att de är långt bort och att det räcker med att man håller det långt bort för att det ska vara ofarligt. Ja, Bengt Gustafsson, är vi tillräckligt långt från Mururoa? Nej, det tror jag inte vi är. Det är många människor som, och andra varelser som lever mycket närmare Mururoa och måste göra det. Dessutom, jorden är inte så stor. Om man ser på de här bilderna som har tagits av jorden utifrån, då ser man ju hur liten den är och också hur tunn hinnan är, biosfären som vi har att leva i och dela tillsammans. Vi är inte långt från Mururoa. Vi har ju så mycket frågor i oss om varför. Varför finns världen till? Varför finns människan till? Ja. Vad har du för svar på det? Ja, vetenskapen svarar inte på frågan varför. Eller i varje fall är ganska dålig på att svara på frågan varför. Vi har nog med andra frågor som frågan hur. Frågan hur är också väldigt svår. Ja. Om man börjar tänka efter, är vi säkra på hur all denna enorma struktur, all denna komplexitet som vi själva är en del i, va? Mm. Och dessa fantastiska sammanhang, hur har de uppstått? Vi kan vifta med händerna, vi kan ge lite idéer, men det är mycket, mycket i detta som vi inte alls förstår eller bara anar kanske, och mycket som vi alldeles tappa greppet om när vi försöker göra vetenskap av det idag. Men vi försöker. Bara den frågan om hur universum har kommit till, hur allt började, det har vi ägnat mycket kraft åt att förstå. Ja, om du tänker dig, alltså Big Bang är ju ingen stor, ska vi säga, slumpartad explosion. Men om du tänker dig att du gör en stor explosion i ett grustag ändå för att ett härma grustag. Big Bang. Ja. Ja. Du sätter upp dina dynamitgubbar där och du apterar sprängladdningen ordentligt och så kryper du över kanten för att ta skydd och sen utlöser du sprängladdningen och så kryper du upp över kanten igen och tittar efter. Och då när stoftet och röken skingrar sig så ser du en prunkande lustgård med stora fjärilar som fladdrar och näktergalar som sjunger. Det är någonting av det som naturen är. Och att förstå hur, ja. Ja, visst. Hur? Ja, det är spännande att försöka. Men det är en sak då att man gläder sig åt alla de här rikedomarna och det vi kan se i jorden, på jorden. Det verkar mycket mer skrämmande med de här stora tomrummen och med alla svarta hål som vi inte förstår oss på. Ja, visst är det skrämmande. Men samtidigt, tomrummet är ju inte vad det har varit, höll jag på att säga. Alltså, den moderna fysikens tomrum eller vakuum kryllar av liv. I varje ögonblick som vi förstår det så bildas det partiklar och antipartiklar som omedelbart igen uppgår i varandra, som utplånas. Hela tiden sker detta. Och vad föds de ur? Ja, de föds ur intet och de uppgår i intet igen. Men det här är för universum ett enormt skeende som också är ett fantastiskt problem för oss. Därför att om du räknar ut vad det här leder till så laddar det vakuum, tomrummet, rymden med en fantastisk energi eller fantastiskt starka fält som i varje ögonblick hotar att blåsa skapelsen åt alla håll med en enorm hastighet. Hur kommer det sig att den ändå
universum expanderar så lugnt och stadigt så att det har hunnit bildas galaxer och sånt, va? Och det där förstår vi inte. Det är själva verket ett av de allra största problemen, kan man säga, att det inte blåser isär. Att det inte har blåst isär sedan lång tid tillbaks. Kan inte slinka ner i de här svarta hålen? Ja, just det. Alltså det finns det olika försök att förstå hur universum gör för att hålla så lugn och fin balans, så att säga. Och ett av de försöken som kanske är ett av de mest spännande och som diskuteras på allvar sedan 1988 ungefär, det är att all denna enorma energi, dessa vakuumfält, dräneras genom svarta hål. Och en särskild typ av svarta hål som man brukar kalla för maskhål. De här maskhålen, kan vara rester av stjärnor, men det kan också vara där sedan lång tid tillbaka, sedan tidernas begynnelse nästan. Men maskhålen, de är då en slags tunnlar. Om man reser ner i ett maskhål kan man i princip komma ut någon helt annanstans i vårt universum eller i ett annat universum. Ett helt annat universum, skilt från vårt. Och det här skulle då vara de enda förbindelserna, en slags hemliga lönngångar i kosmos stora slott mellan rummen, va? De enda förbindelserna vi känner till, eller kan ana rättare sagt, för vi vet ju inte om de finns. Då spekulerar man, för det här är spekulation, att den här vakuumfälten, de rinner ner i svarta hålen, i maskhålen. Då utlöser det instabiliteter i dem som gör att nya världar blåses upp. Så istället för att skingra vårt universum så blåses nya universa upp i de svarta hålen. Vi kallar dem för babyuniversa, de här. Och det skulle alltså kunna betyda att vårt universum föder tillsammans med andra universa, för att de här maskhålen kan ju gå som förbindelselinjer mellan oss och något annat universum. Ah. Och där i föreningen mellan oss och det där andra så bildas det då nya världar, babyuniversa, mellan dem i svarta hålen. Och det kan då betyda också att vårt universum en gång har fötts på det här sättet. Så vårt universum kan vara resultatet av en sån här förening mellan två tidigare världar. Eller två andra världar, ska jag säga. För vi har vår egen tid, de har sin tid. Så man kan inte säga tidigare världar, men två andra världar som en gång genom ett maskhål födde vårt universum. Så att vi har kanske en enorm följd av världar, ja, just det. Generation efter generation av universa, där vårt universum bara är ett. Vi vet inte alls. Det här är alltså spekulation. Men det är sånt man funderar på när man försöker förstå hur det kommer sig att universum är som det är. Och då skulle det kunna födas nya babyuniversa ständigt, alltså? Ja. Blir man inte väldigt tagen av livets mysterier, av det här gåtfulla? Är det meningen att vi ens ska förstå och få svar på allting, tror du? Jag vet inte det heller. Alltså, jag är förundrad över att vi faktiskt tycker oss förstå så mycket. Det tycker jag är det kanske konstigaste av allt. Det finns någonting som hänger samman här, va? Sammanhangen är väldiga. Och det finns också några slags sammanhang mellan vårt sätt att tänka och vårt sätt att fantisera. Och universum som helhet. Sammanhang som jag inte förstår, men som man kan fundera mycket över. Något som tog mig mycket var att se i den här boken hur lika det är om man ser jorden gå upp från månens perspektiv och ett befruktat ägg som landar på livmodern. Det är ju svindlande lika i makroperspektivet och mikroperspektivet. Finns det små universum i varje liten människa, tror du? Ja, fast det är inte samma sorts universa som det stora. Men visst, alltså det är oerhört rika världar i bägge fallen. Både i det ena och i det andra fallet. Så ser du det. Däremot finns det olikheter också. Vi landar ju lyckligtvis inte på månen, jorden. Medan ägget behöver livmodern att landa på. Det ska ner och landa där, ja, till slut. Ja. Det här kan du möjligen ta som ett exempel på det vi ofta ser. Att vi känner igen oss på olika nivåer i skapelsen, så att säga. Det finns mycket konstigt i atomernas värld och det finns mycket konstigt ute i universum som svarta hål och så. Men det finns ändå också förbluffande mycket enhetlighet som gör att vi känner igen oss. För om inte livets storhet svindlar när man tittar på stjärnhimlen, så gör det kanske det när ett barn föds. Thank you.
Estlund, du har sett många barn födas. Vilket är det finaste, det största ögonblicket på förlossningen tycker du? Det tycker jag när jag vet att barnet snart ska komma. Vi dämpar belysningen, det är lugnt och stilla. Mm. Man hör inte de som springer i korridoren. Det är bara vi, mamman och pappan och barnet som ska komma snart. Då. Mm. Sen när barnet kommer ut, om mamman då står knästående, jag bara plockar fram barnet, hon lyfter det till sitt bröst och bara tittar på det. Oftast bara tittar de på det och så säger de, vårat barn eller mitt barn, och de tittar på varandra. Då är det härligt. Och våra barnmorska och bara vara med och se det. Och då är ni tysta allihopa? Ja, det är alldeles tyst och stilla. Det är som tiden står alldeles stilla när det är så. Finns det någon speciell förlossning som du minns som har etsat sig in och påmint om det här magiska och stora i livet? Alla förlossningar är ju, känner man sig mer eller mindre påverkad av. Mm. Men jag minns speciellt en förlossning. Det var när jag förlöste ett barn som var dött. Mm. Både mamman och pappan och jag visste att barnet inte levde, men hon skulle förlösas alldeles som vanligt. Och under hela förlossningen så säger mamman till mig att du förstår, jag vill inte se det här. Det här säger hon hela tiden. Hon vill liksom inte acceptera att det är ett barn hon ska få. Jag vill inte se det och du får inte ta in det till mig, säger hon hela tiden. Men pappan har sagt redan innan att han gärna vill se barnet då. Och hon får en liten fin pojke som jag går ut sen med. Som hon inte får se då. Och så väger jag, mäter honom och bäddar ner honom i barnsängen och kommer in med honom. Jag står i den här lilla hallen tillsammans med pappan som möter mig där i dörren. Och sen tittar han på barnet och så säger han till mig, he's a good looking boy. Det var till saken här, pappan var från Amerika. Det är en vacker pojke, säger han. Ja, en vacker pojke. Och jag känner att tårarna bara rinner på mig när jag står där. Medan mamman sitter kvar i sängen och han ber mig gå ut. Och komma in om en stund igen. Jag tar väl en halvtimme innan jag går in igen. Och när jag kommer in då så står barnsängen vid mammas säng. Och hon tittar på sin pojke som hon har fått. Det upplevde jag väldigt starkt. Att då hade hon ju tagit till sig det barn hon hade fått. Så även om det är något så tragiskt som ett dött barn som föds, så blir det en stor upplevelse i alla fall. Som barnmorskan är man ju så nära livet och döden. Mm. Så det är ju lika starka upplevelser. Mm. Och döden är ju oftast förknippad med mycket ängslan och ovetskap och så. Därför är det ännu starkare, tycker jag, som barnmorska när man ser ett dött barn. Vad sa föräldrarna till dig efter att de hade varit med om det här? Jag tror att de tyckte att det blev en bra förlossning, en fin upplevelse, att de kände verkligen att de hade fått ett barn. Och jag fick de vackraste blommor jag någonsin har fått av det paret. Vad tänker du, Bengt, när du hör det här berättas? Ja, man tänker ju mycket och det är ju helt översvallande händelser. Jag har varit med en gång när mitt äldsta barn föddes och det var en alldeles fantastisk upplevelse. Och jag är ju ändå bara pappa, va? Jag förstår att det är annorlunda och kanske en mycket större händelse för mamman. Ja. Och ändå tänker jag att egentligen så är det ju den största händelsen för barnet. Och vi har alla varit med om det. Mm. Och ibland när man känner att man inte kan ändra på mycket i sitt liv. Och man vågar inte göra saker som man önskar man vågar. Då kan man tänka, tycker jag, att det där har man ändå vågat en gång. Att våga födas? Ja. Och det är ju verkligen ett äventyr att göra. Ja. Det finns någonting som är alldeles självklart för barn. Som barn vet allt om. Änglar. Men sen när vi blir större så tappar vi ofta den här kontakten med änglarna. Fast vissa vuxna har förstås träffat på dem. Tror du att det finns änglar? Ja. Har du träffat någon gång? Ja. Ja. De kan ha många olika skepnader. De är inte alltid så lätt att känna igen. Men efteråt brukar jag veta rätt så bra. Där går den förresten. Nej. Du tvekar lite, du är lite osäker. Ja, jag tror att det finns något högre väsen, men jag vet inte om det är en gud eller om det är änglar eller om det är en djävul, men jag tror att det finns något annat än människor, om man säger så. Jag har sett himla söta tjejer. De skulle nog kunna kalla för änglar. På något sätt i litteratur och i barnvärld
jätteviktigt att ha dem också i barnvärld. Men i verkligheten har jag inte upplevt någon änglar. Jag har på mitt skrivbord hemma en liten ängel som står, som jag har sparat från min barndom, som alltid hängde i julgransträt. En liten trähistoria. Och jag tycker den är så fantastiskt vacker, den lilla ängeln. Så jag träffar en ängel varje dag, kan jag säga, på det sättet. Jag har aldrig sett någon. Men det betyder ju inte att det inte kan finnas någon. Det är många som har målat dem, så det är väl någon som har sett dem då. Tror du att det finns änglar? Nej, men jag hoppas att det finns. Och i vår längtan att förstå hur världen hänger ihop så har människan provat många olika världsbilder. Först trodde vi på Bibelns bild av kosmos. Jorden var platt och centrum i universum. Man hade väl ögon att se med. Men sen kom Galileo och Copernicus och sa: det är solen som är i centrum och jorden är rund. Så kom Darwin och påstod att människan inte alls är Guds avbild. Hon har utvecklats från lågt stående urtidsdjur av en process helt utan gudomlighet, helt utan moral. Den starkaste vinner helt enkelt. Så kom Freud och han tog brutalt ifrån oss vår uppfattning om att vi är klokare och mer förnuftiga än djuren. Det är mörka och djuriska drifter som styr oss, sa Freud. Och ju fler vetenskapsmän som kom in på arenan, desto ivrigare blev deras jakt på en evig sanning. En sanning bortom all tro, allt önsketänkande, all vidskepelse. Och ju mer de kunde mäta och väga och analysera den sanna sanningen, desto mindre skulle vi behöva religion. Och kanske skulle vi äntligen förstå vad människan är och vad människan längtar efter. Ja, vad tror du, Vante? Kommer vi alltid att behöva religion? Om man måste komma någonstans, man behöver någon väg. Mm. Vetenskapen är kanske ett sätt att se samma sak, men kanske någon annan ser samma sak från en annan synvinkel. Mm. Men man kan inte säga bara en vinkel är rätt, den andra vinkel är fel. Nej. Hur kan man göra då för att inte fastna i en bild av vad som är rätt och vad som är riktigt? Så om man kan med olika synvinklar man betingar sig. Så om man är uppmärksam, man ser betingelser. Och vad kan man göra är att låt dem vara, låt dem gå. Allting som kommer måste gå om man inte håller fast i. Vad kan det vara som kommer då, menar du, till exempel? Till exempel olika tankar. Mm. Till exempel när jag sitter här och ilskan kommer. Mm. Beroende på något som hände en vecka sen. Mm. Så tankarna kommer enligt. Så hat och vrede dyker upp. Och om jag inte välkomna den och bara se den och låt den vara, låt den försvinna. Den försvinner och man blir befriad av ilskan och hat. Det är vi som håller fast det obehagliga och hatar den. Och det är vi som håller fast i det behagliga och längtar efter det. Att hända om och om igen. Mm. Så vad kan vi göra? Se dem precis som de är och låt dem vara, låt dem gå. Mm. Vad tänker du, Bengt? Jag tror också att verkligheten är så rik och så överraskande hela tiden att vi måste tillåta oss att ha olika bilder, olika synvinklar eller perspektiv på den. Om vi envetet säger att det bara är ett perspektiv som är giltigt, då gör vi världen mycket platt och tråkig, rent ut sagt. Och jag tror vi måste vara väldigt skeptiska mot människor som säger att de vet hur det är. Det är precis bara på det här sättet. Mm.
vi måste vara öppna för att det finns och måste finnas många perspektiv. Däremot är det ju också så att det finns en del av dessa perspektiv kan vara intressantare än andra. Och det måste vi ju få tycka. Men jag tror också att vi människor är ganska begåvade. Vi har förmåga, alla, att finna intressanta perspektiv på verkligheten. Vi är gjorda för det, tror jag. Mm. Vad får du för association, Elena? Jag associerar till att vi har lite svårt att ha flera åsikter samtidigt. Mm. Om jag upplever att jag har rätt med min åsikt, ja, då måste du ha fel. Mm. Det är liksom inom idrottens värld, om du tänker dig en fotbollsmatch. Man går ju dit för att ett lag kommer att vinna och ett annat kommer att förlora. Mm. Sen för man liksom med sig de reglerna när man har åsikter om resten av världen. Mm. Och det blev ett svårt handikapp för oss när vi ska försöka att hitta den eviga personliga lyckan. Det finns ju en rörelse som har jagat lyckan väldigt intensivt på senare tid. Som har försökt hitta en modern sorts religion. Den så kallade New Age-rörelsen. De har letat efter vår Herre i alla hörn. Och den här moderna religionen, den verkar inte så mycket gå ut på att man ska höja sin moral över det egna välbefinnandet. Den verkar mer gå ut på att man ska ta för sig så mycket som möjligt av livet för egen del. Många i New Age-rörelsen har nog förväxlat Gud med en annan gestalt. Kära Gud, ge mig ett mer välbetalt jobb, en sexigare fru och en kropp som Frank Andersson. Ja, frågan är vad det är för skillnad på de två. Vad är det för skillnad på tomten och Gud? Mm, vill du veta, Ella? För mig är tomten en person, det är inte Gud då. Är det någon skillnad? Jag ser snarast till det likheten. Ingen av dem finns. Det pratas mycket om dem och de är avbildade och de firas vid vissa tider av året. Men jag har nog aldrig sett dem. Ja, tomten är det mannen eller någon som ger presenter till barnen, inte Gud. Den här tomten är bara snäll, jag måste säga. Det är Gud också. Det är jättestor skillnad, otroligt stor skillnad. Tomten är ju mera... Tomten finns ju inte, det vet man. Men om Gud finns eller inte, det vet man ju inte. Tomten är röklädd. Det är inte så stor skillnad eftersom båda kommer med saker, om man säger så. Gud kommer med glädje och hjälp och så här. Tomten kommer med julklappar så. Tomten. Ja, jag tar inte så allvarligt på tomten, måste jag säga. Det är mer en seriefigur för mig, medan Gud är ju det allvarligaste av allt. Tomten är en kommersiell grej. Gud har inte blivit så kommersiell än. Fast jultomten är kommersiell bara 1,5 månad om året. Och Gud kan vara kommersiell året runt. Hur då menar du? Men det finns ju massor av människor som skor sig på att vi är vilsna. Alla sekter. Mm. Vad menar du med en sekt då? En sekt, det är en grupp där alla medlemmar hålls kvar för att ledaren får makt och ekonomisk vinning av det. Varför finner man sig i det då? Varför är det lockande med det? Ja, man slipper ju allt ansvar. Ledaren har alla svar redan. Mm. Och man behöver bara fatta ett enda beslut i sitt liv. Nämligen? Och gå med i sekten. Sen får man allt serverat, menar du? Ja, man får gemenskap och det är något som vi alla vill ha. Man får känna sig utvald och betydelsefull. Mm. Man blir bättre, man känner sig heligare, eller man, ja, blir bättre. Man känner sig bättre och heligare och renare än alla andra människor. Mm. Det är bara vi i den här gruppen som har hittat sanningen. Och vi är pionjärer och vi gör något gott för mänskligheten. Mm. Och hela ens framtid är ju tryggad. Och vi är de utvalda. Ja, precis. Mm. Och ens framtid är tryggad. Man behöver inte tänka på framtidsbekymmer. Därför att ledaren talar om vad man ska göra. Mm. Precis som mamma och pappa gjorde. Så man slipper bli vuxen också. Mm. Det finns väldigt många fördelar med det. Mm. Vad jag tänker på. Jag har varit ute ungefär 3 år sammanlagt. Och jobbat med fredsarbete. I olika hörn av världen. Mm.
Och jag har haft mycket tid att sitta och fundera på varför det blir krig och sådant. Och det finns mycket positivt med religion. Det skapar mycket trygghet hos människor. Men det som har slagit mig mest, det är den religiösa intolerans som jag har mött i Mellanöstern, på Cypern och nu senast i Bosnien. Mm. Mm. Och mig veteligt så finns det ju i varje religion ett kärleksbudskap. Mm. Men tillämpningen är så dålig så de fungerar inte ens internt. Jag menar att du ska älska din nästa så som dig själv. Mm. Det fungerar inte. Varför? Mm. Kan det vara så att den som inte ens älskar sig själv kan inte ens älska sin nästa? Mm. Så i tillämpningen blir det, du ska hata andra som du hatar dig själv. Mm. Det verkar också finnas ett nästan mänskligt behov av att tillbe någon. Att se upp till någon. Ja. Ja, det är nog visst det där att få stå och skrika och svimma och vara helt hysterisk. Det är ett kollektivt primalskrik. Har du provat det någon gång? Nej, det har jag inte gjort. Har du aldrig varit på en sån konsert? Eller? Nej, jag är för disciplinerad för det. För du ser ju vad killarna är till sig. Jo, det här är inte bara kvinnor. Jag har sett Dr. Hook en gång. Ja. Då var det så här. Ja, för att det blir ibland så högljutt och så intensivt så att man har en känsla av att musiken hörs knappt. För att det blir en sån extas, det blir en sån samhörighet här. Ja. Att alla delar den här upplevelsen. Jag tror att musiken känns i lika hög grad som hörs. Ja. Det är nästan det viktigaste. Ja. Men det här är ju också någonting som verkligen blir att jubla och dyrka. Jo, men det här är ju för män. Det är inte många kvinnor som ser på det här. Som ett bönemöte, verkligen. Ja, precis. Det är religiös extas runt det här. Det är det. Men det handlar om tävling och det är mest män som är roade av. Ja, men de får pussas och kramas. Och sen kan de få tillbe mammon, penningaguden här på börsen också. Ja. Och om inte annat så har vi ju skaffat ersättare för vår Herre när det gäller själavård och ritualer. Och den kombinationen ger anledning till att varna för frosthalka. Men sen på dagen då finns det inga dimmor kvar utan det blir klart eller halvklart. Ja, förr hade man ju regndanser. Ja, på gamla hedniska tider, ja. Då hade man ju sexuella riter för att bättra på skörden. Ja. Det var mer välbesökta möten på den tiden. Ja, men tror du att det är ett mänskligt behov det här då? Med att samlas runt någonting som är större än man själv? Ja, ibland tror jag det. Jag menar, hur skulle Hitler kunna existera och få sån makt om inte det funnits ett sånt behov hos folket på den tiden? Mm. Nej, men det såg vi ju här vad lustfyllt det var att få ge sig hän och inte hålla kontroll och få gå upp i mängden. Och vi är ju ofta, svenskar är ju kända för att vara hämmade och stela och rädda för det. Så vi super oss fulla för att precis. Våga släppa loss. Ja. Och få känna den här gemenskapen och ge utlopp för känslor som vi inte törs annars. Precis. Full och glad säger man. Ja, precis. Men det finns någon som har sagt också att i Sverige så är vi experter på vågrät andlighet. Vi är kända för att vi försöker skapa ett jämlikt samhälle där vi tar hand om de svaga. Och där vi ska se till att alla får det lika bra. Och det är ett andligt sätt att se på människor. Medan man i Amerika är mycket mer intresserad av lodrät andlighet. Det är jag och Gud. Ja, det är vi inte alls lika vana vid i vårt land. Hur når man Gud? Genom inre spaning skulle jag vilja säga. Genom att bedja för dig själv. Brukar du be? Ja. Mm. Brukar du be? Nej. Har du aldrig bett någon gång? Jo, när en nära släkting dog. Då bad jag att de skulle få det bra. Ber du? Det har hänt, jag gör. Och jag har fått precis vad jag har bett. Om jag ber, ja. Jag läser min bön varenda morgon. Jag har en liten bok som heter Daglig kraft. Jag ska inte säga förlaget. Men det är en mycket bra bok och det är en liten sån här text för varje dag som man läser. Och det står då datum, januari till och med december. Fantastiskt bra. Och jag har läst den i flera års tid, jag missar den inte. Och det konstiga är att varje dag när jag läser den här så känner jag igen mig på någonting. Jag tycker att det stämmer bra på mig. Ja, och det här är förresten boken som Heike Vesa talade om. Jag skulle vilja tipsa om två böcker av Deepak Chopra. Han har skrivit mycket om människan och universum på ett väldigt spännande sätt. I bland annat de här två böckerna. Och du har andra böcker, Ylva? Mm. Jag har en här av Leo Buscaglia, Leva, älska, lära, som jag vet har inspirerat väldigt många människor. Och jag har ett favoritcitat från den här boken, där han beskriver hur man hälsar på varandra i Indien. Mm. Där säger man namaste. Vad betyder det? Jo, det betyder jag hedrar den plats inom dig
där hela universum finns. Och om du är på den platsen inom dig, och om jag samtidigt är på den platsen inom mig, då är vi ett. Så vackert hälsar de på varandra i Indien, och det är ju för att påminna varandra om var vi kommer ifrån egentligen. Mm. Vi är inte fullt så poetiska här i Sverige när vi säger tja. Och eftersom Per-Arne Axelsson ligger nerbäddad i lunginflammation så får Ylva ta och berätta allt om böckerna den här gången. Mm. Den här boken, Vem behöver Gud, är skriven av en amerikansk rabbin som heter Harold Kushner. Och många av hans tankar har vi inspirerats av till det här programmet. Mm. Är det något speciellt som du blir gripen av i den boken? Ja, han skriver bland annat att när det föds ett handikappat barn så är inte den religiösa frågan om det finns en gud, hur kan han tillåta något sånt här? Mm. Utan den religiösa frågan är istället, hur ska vi kunna skapa ett samhälle så att det här handikappade barnet kan få ett så rikt liv som möjligt? Det finns en bok till som du också vill berätta om. Ja, det är Profeten av Khalil Gibran. Och det här är ju en perfekt presentbok till människor som har allt. Varför då? Jo, för att det finns många kapitel som beskriver det väsentliga i livet. Det finns ett kapitel om kärleken, om äktenskapet, om barnen och om glädje och sorg. Mm. Och om man ska gå på barndop eller begravning eller på bröllop och om man ska hålla tal och inte vet vad man ska säga, kan man citera direkt från den här boken. Det går alldeles utmärkt. Den passar för alla religioner. Mm. Vi ska få några avslutande ord också från våra tre vise män. Om vad människan egentligen är. Vad säger du, Lennart Lindén? Vad tycker du är viktigt att tänka på när man ska förstå vad människan är? Ett bra sätt är att sätta sig ner i lugn och ro och fundera på hur vill jag bli ihågkommen av min fru, av min chef och mina vänner. Och det som då kommer upp, det kan vara bra ledtrådar till att forma sitt liv. Mm. Vad säger du, Bengt? Vad är människan? Ja, svaret är, jag vet inte, hon är så rik, men människan, karaktäristiskt för människan som jag ser det, det är att hon har förmåga att uppleva och se sammanhang och helheter. Och hon har också förmåga att känna och visa medmänsklighet. Mm. Så varför skulle vi då bli trångsynta och begränsade, och varför skulle vi bli omänskliga? Dante Vite, har du för slutord där? Ja, människan är en varelse som har förmågan att utveckla sig till högsta nivå. Så man utvecklar sig genom att förstå att hon är en del av hela naturen. Hon kan inte leva ensam. Hon behöver många andra människor, varelser, skogar och floder och hav, allting. Allting behöver. Så genom att förstå det och utvecklar man kärlek och man blir ödmjuk till hela naturen. Så på så sätt man utvecklar till högsta nivå. Så förmågenhet finns, det är därför kallas människan människa. Till sist ska vi höra Ylva Löv läsa en saga. En saga som har överlevt så länge för att den har betytt så mycket för så många att kunna se livet på ett nytt sätt. Det var en gång en bonde som hade två ögonstenar, sin häst och sin son. En dag rymmer hästen och alla i byn ojar sig. Stackars man, vilken otur han har. Vi får väl se, svarar bonden. Nästa dag kommer hästen tillbaka med en vildhäst i följe. En sån tur han har, ropar byfolket. Vilken lycklig man! Vi får väl se, svarar bonden. Morgonen därpå rider han ut. Och eftersom han nu har två hästar kan han ta med sin älskade son på ritt för första gången. Men sonen ramlar av vildhästen och bryter benet.
mycket illa. En sån otur, ropar byfolket. En sån otur de har. Vi får väl se, säger bonden. Nästa dag kommer armén ridande och rekryterar alla unga män i byn, utom bondens son, för han hade brutit benet. En sån sagolik tur han har, den där bonden, utropar hela byn. Vi får väl se, svarar bonden. Mm. Vi får väl se. Vi får väl se nästa torsdag till exempel, då sista tidsandan kommer. Som heter Jag tar befälet om att ta makten över sitt liv. Och då kommer fotbollsspelaren Torbjörn Nilsson. Då kommer skridskåkaren Thomas Gustafsson och berättar hur man gör när man vinner guld i OS. Vi ses då. Tack för oss.